Hej och god morgon på er! Om ni har sett den här videon där jag försökte boka en tid hos en frisör så vet ni att det inte var så lätt. Men till slut hittade jag en frisör som ville göra hårförlängning på mitt korta och gröna hår. Och ja, jag trodde att det låg i Uppsala. För att jag bor nu i Uppsala, jag har flyttat all mina grejer till en lägenhet där. Och jag trodde att den frisörsalongen låg i Uppsala, men vet ni vad? Det gjorde den inte! Den låg i Stockholm, såg jag i morse. Fattar vilken panik jag fick. Jag hade sån stress att ta mig till Stockholm. Men jag är faktiskt i tid. Jag ska gå in dit till frisören om en halvtimme. Jag är så taggad. Men jag har inte bestämt mig riktigt vad det är för färg jag ska ha. Alltså jag tror att jag i alla fall vill bli blond. Men jag vet inte om man kan få det här gröna till blond färg. Så ja, så här ser mitt hår ut just nu. Inte så fint. Men snart så. Snart. Jag har ju haft väldigt långt hår hela mitt liv. Och nu har jag ju kort. Och ni som undrar varför jag har kort hår, varför jag rakade av med det. För att jag snaggade ju det för typ ett halvår sedan. Och det gjorde jag för att mitt långa hår, det var så pass slitet. Alltså det var så slitet. Jag var tvungen att raka av det. Så jag gjorde det inte liksom frivilligt. Så därför saknar jag mitt långa hår. Och det ska vi fixa nu. Jag trodde inte det skulle gå, så nu ska jag börja med förlängningarna. Alltså jag är så taggad. Ja, så att du inte får knutar. Mm. Så när man borstar också så ska man inte borsta liksom på fästet. När du borstar då ska du ha en sån här lösvårdsborste. Okay. Nu är det 25 minuter. Okay. Hörrni, jag är klar. Alltså, hur ser det ut?
vad i helvete. Jag vet inte vad jag tycker. Alltså jag är jätteglad att jag har långt hår. Men grejen är att det smälter inte in i mitt riktiga hår. Hon sa att det skulle bli bättre så här sen när jag har duschat och sånt där, för då kommer liksom det lägga sig naturligt. Men eftersom att jag egentligen har så kort hår så kan jag inte ens sätta upp det, för att fästena syns hur jag än sätter upp det. Annars är jag nöjd med färgen och allting. Jag ska ta mig hemåt nu eller någonting, så att ni får se hur det ser ut liksom när jag kommit hem och sådär. Jag vet inte ens om jag passar. Vad tycker ni? Jag ser inte ens ut som mig själv och jag vet inte ens vart jag är. Fan, det ser ut som jag lever på 80-talet eller någonting med den här luggen som bara tja! Hej Tommy! Ja, 80-tal alltså. Det är din reaktion? Ja. 80-tal. Ja, det var den reaktionen. Hemma och jag har varit och shoppat lite, så jag ska visa vad jag har köpt. Och så kommer jag såklart berätta allting om min hårförlängning, liksom hur mycket slingor jag har i och vad det kostar och hur det var där på frisörsalongen, hur det gick till, för att det var lite kaos. Jag ska berätta allting, men först så blir det lite haul, men innan det blir det reklampaus. Lite kul om ni fick reklam nu. Adidas. Jag har köpt ett par skor. Det har ingenting med den här videon att göra, men jag vill visa upp dem för att de är snygga. De var faktiskt inte så där jättesnygga, men jag behövde ett par skor som jag ska ha på examen. Jag vill ha något cleant. De här är clean. Det här är ett par helt vanliga vita skor från Adidas, så de ser ut så här. Fett nice. Ingen bryr sig, varför visar jag dem? Nu ska jag i alla fall visa en grej som jag köpte som har med mitt hår att göra. Och det här behöver jag, för att jag måste ta hand om mitt hår nu så att det håller. För eftersom att jag egentligen har väldigt kort hår, så är det extra viktigt att jag tar hand om mitt hår perfekt. Så därför har jag införskaffat mig en jävligt dyr hårtork. Det är sånt man ska lägga pengar på om man vill komma någonstans här i livet. Så här ser den ut. Väldigt snygg. Hur öppnar man den här? Oj, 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 vad mycket grejer. Det här blir en unboxing då. Hallå? Wow! Fan vad stor! Det gillar vi! Det är jättemycket munstycken här. Kan ju vara bra. Massa manualer. Jaha, vi fick en exakt likadan. Nej, jag skojar bara, de var inte likadana. Den här är lite bredare och den här är smalare som man ser. Fan vad fin den var. Det är typ det finaste jag köpt i mitt liv. Dricka lite mjölk. Den här är jag faktiskt väldigt nöjd med. Inte för att jag har testat den, men jag kommer vara nöjd med den. Och det är jätteviktigt att man har en bra hårtork när man har extensions, för att håret får inte liksom vara blött för länge, för då kan det fucka upp liksom de här vaxbitarna som finns i hårbotten. Då ska jag då berätta allting hur det gick till hos frisören. Som ni ser mitt hår nu, det är ganska långt. Det går lite längre ner än tutten. Och jag har 150 slingor i. Standard brukar vara runt 100, men jag har 150 slingor. Jag är inte säker på hur långt det är, men jag gissar på att det är runt 160. Nej fan, så långt är det inte. 60 cm långt hår. Och jag har inte bara en färg, utan jag har två olika färger i håret. Som ni ser här, den här är lite mörkare och den här är lite ljusare. Och jag har 100 slingor av den här mörkare och 50 slingor av den här ljusare. Och då blev det så här. Och jag är lite stolt att jag faktiskt lyckades sätta upp mitt hår nu så att det blir snyggt. För frisören sa att tyvärr, du kommer inte kunna sätta upp ditt hår, för att du har för kort hår så att dina extensions kommer synas. Men jag gjorde det omöjliga! När man liksom kollar så här snabbt så ser det liksom bra ut. Men om man kollar nära så ser man faktiskt lite extensions. Man ser det liksom, om man kollar väldigt nära så ser man att jag har extensions. Men alltså så petig är jag inte. Jag vill bara att helheten ska se bra ut. Så ja, från början då såg jag ju då ut så här. Jättegrönt hår, jättefult. Så vi började med att lägga in en blekning i mitt hår för att få bort det gröna. Vi tvättade ur det, men längderna var fortfarande väldigt gröna. Så då satte vi i en till blekning. Och när vi tvättade ur det så var det fortfarande grönt. Och det var två frisörer som jobbade där just då, och de började typ få lite så här panik och bara hur gör vi det här? För de visste typ inte hur man skulle göra, tror jag. För att de sa olika saker hur de skulle gå tillväga för att det skulle
bli blond. Så jag låg där i den här vattenduschen, eller vad heter det? Så båda två stod där liksom över mig på varsin sida och liksom blandade i olika så här medel och blandningar. Jag vet inte vad de höll på med, men jag tror att de hade liksom lite silverschampo och så hade de röd hårfärg som de blandade i. På något sätt så blev det i alla fall blond till slut. Och sen då så var det ju dags att lägga i hårförlängningarna. Och då var det lite så här kommunikationsfel. För att frisören ville att jag skulle ha de här ljusaste slingorna, alltså i hela håret. Och att det skulle bli snyggt. För att jag var så pass blond. Men jag sa att jag inte ville vara så blond. Så då bestämde vi att jag skulle ha den här lite mörkare blonda. Och sen lite av de här ljusaste. Och sen när vi skulle börja så frågade jag. För att jag var lite osäker liksom. Så jag frågade, alltså kommer det här bli snyggt? För jag är ju jätteblond i huvudet. Kommer det inte liksom bli jätteful kant då? Och hon bara, jo det kommer faktiskt inte bli så snyggt. Egentligen så måste du ha det allra ljusaste för att det ska bli snyggt. Så jag bara, jaha. Men jag vill inte ha det ljusaste, hur ska vi göra? Så då bestämde vi att vi skulle färga mitt hår en gång till. Till samma kulör som då den här mörkare blonda är. För att det liksom skulle matcha ihop. Och då la de i en hårfärg. Och när de tvättade ur det, då var mitt hår grått. Jag filmade aldrig det, men mitt hår var verkligen grått. Och båda frisörerna stod och kollade på och bara... nu. Så då blandade de en till hårfärg och då stod båda två liksom över mig igen och bara, hon måste ha lite varmare. Nej, hon måste ha lite kallare. Men hur gör vi? Vi möts på mitten. På något sätt så blev det i alla fall bra. Det blev den här hårfärgen som jag har nu och det matchar ihop med det här. Yay! Så då kunde man äntligen sätta i extensions och det gick så långsamt. Men det får man väl ta, eller? Och eftersom mitt hår är så pass kort så var vi tvungna att lägga i extensions väldigt högt upp. Vilket gör att jag inte kan sätta upp håret för då syns extensionsen. Så hon bara, tyvärr du kommer bara kunna ha liksom utsläppt. Så jag bara, okej, jag vill ändå bara ha långt hår så kör på. Så det var lite synd, jag var lite ledsen över det. Men jag fick godis där och kaffe och sånt. Så det, jag var glad ändå. Och hela det här kalaset då, vad gick det på? Jo, det gick på 5550 kronor. Det är många pengar, men det handlar om mitt hår så att det är liksom, det är värt. Jag vet inte riktigt vad mer man ska berätta. Det är väldigt tunt ändå. Alltså det är långt hår, men det är väldigt tunt. Även fast det är 150 slingor så är håret väldigt tunt. Det är inte så mycket liksom. Vad mer kan man säga? Jag vet inte. Fan. Mannen i duschen. Jag kommer nog inte ha mitt outro här i slutet för att jag ser inte alls ut så. Och jag måste göra ett nytt outro. Tycker ni om fortfarande min så här outro-musik? För att jag har tröttnat på den jättemycket. Vill ni ens att jag ska ha ett outro? Alltså, om ni har några mer frågor så kan ni ställa dem. Och tills dess, om ni tyckte att den här videon var lite bra, så får ni jättegärna gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Tudä!